Alfred och jag är 9 år, svensk som ni hör. Och jag tänkte börja med att köra lite Adventure Maps. Mitt Minecraft-namn är Superspelaren, så här ser jag ut. Jag är blond i verkligheten, ja. Jag gillar färgen grönt. Den här heter... Vänta, låt mig bara ta bort. Vad är det nu igen? Jag kommer inte ihåg. Jag tror det var Jailbreak. Och ja. Jag inlåst i en cell. Men de är... Vänta. Jag är survival no. Ja. Då ska vi se. Rules. Crafting with items from map is allowed. Do not destroy blocks except clay. Don't spawn in any Ja, jag vill tacka X Stevens Åkra. Han... Det finns inte riktigt något... Alltså, vart börjar man? Skad... Aha. Ja, då börjar vi. Fantastiskt, ingenting typ. Ja, här kommer den. Så, ja, det här är ju bra. Fångkläder gissar jag. Så det här är jag, min cell, vad heter det? Cellroom 1, första plats alltid. Träsvärd, lite avhugget, kompass och en klocka. Verkar vara nattiden just nu. Aha, det här killen har ju inget. Okej, hoppas inte det finns några vakter eller någonting. Jag räcker inte kunna ta mig in dit. Vänta, här står det vista. Här är något jag missar. Nej. Då kör vi. Kommer inte placea blocks för det skulle jag vilja. Kommer inte ihåg. Och kommer inte för att jag... Det mäter jag. Strange. Ja. Känner mig mycket bättre. Hallå. Jag glömde att kolla om jag var på Peaceful. Men nu vet jag. Jag är på Easy. Redan snart slut. Gud. Jag hatar spindlar. Gud, en hel spindel. Jag hatar spindlar. Det är det äckliga. Jag tror att jag har ljudet av. De är så äckliga. Där. Aj. De spindlar. Där. Aj. Jag är så dålig. Jag visste ju faktiskt inte. Nej. Wow. Jag är så död. Jag är död. Jag är zombie. Jag är zombie. Ja, där kommer ta dem. Det vet redan jag nu. Bra. Vad var det här då? Strange. Wow.
fan, skräm inte livet ur mig. Fort. Spring. Ta en torsen med mig. Jag tror att vi måste köra på peaceful ändå. Alltså. Där är min socker. Socker power. Stensvärd. Skulle jag kolla där inne. Ja. En huvudbonom. Har lossat länge sedan. Gissar. Hoppa den här mappen. Då vet jag inte ens kommer lägga upp det här. Jag kommer ta en helt annan mapp. Det lät kul, men oj, inte något kul. Spring! Fort! Okej, här är just. Ja, då ska vi. How may I help you? Ja, det är zombies här ute. Jag har någon aning om att det är zombies här. Och spindlar och sånt. Första fängelset någonsin. Vänta. Det räcker slut där. Va? Nej. Inte är det slut. Mm. Säg inte att det är klart. Klart är det klart. Vi kollar väl vad som finns här nu. Har med här till? Nej. Konstigt. God's diary. Kanske fel att läsa i en dagbok. Där skiter. Strange things that be self-lucky. Just in my desk. Oh. Måste vara det. Okej. Cellblock E. Cellblock E. Kodkort. Ska man ta sig en liten matbit? Jag vet att jag är redan till middagen. Vad står det? Det blir today's menu. Cake. Coco, kött och muskelstå. Njam. Så. Så, blockcell E, sa de. Blockcell E. Restaurant. Cellblock E. Det var inte block. Ben och sådana saker. Nej, jag får panik. Ledsen.